Det här för typ 17 år sedan eller någonting när vi spelade i den här stan. Då hade det varit helt kolsvart i lokalen, för förmodligen hade ingen mobiltelefon då. Och det var inte så många av er här idag. Men som sagt, nu lyser det här otroligt vackert. Tack så mycket Växjö. Håll de där gruppen så spelar vi låt tillsammans. Det här är Christmas Truce. Thank you.
can unite. Now Christmas.